Nu ska vi prata med Henrik Mörner, Riksförbundet frivilliga samhällsarbetare. Det här är en viktig tid. Henrik, det är det. Varför håller du på med det här? Ja, för att det är roligt att vara frivilliga arbetare. Det är roligt att göra en insats och göra en... göra någonting bra till och med. Det är väldigt, väldigt belönande. Ja, för oss vanliga dödliga så här, det här är väldigt bra. Hur många av er känner till Riksförbundet frivilliga samhällsarbetare? Det behöver vara flera som sträcker en hjälpande, stödjande hand där. Då ska ni prata med Henrik, för han kan nämligen allt sånt här. Och dessutom är han väldigt trevlig. Eller? Ja, tackar. Passa på nu, vad skulle du vilja säga till mitt Strängnäs? Folk som rör sig här i Strängnäs centrum. Var får de tag på er? De får ta på mig via vår hemsida rfs.se. Jag finns dessutom här i Strängnäs, så jag är inte så svår att hitta. Vad jag som tycker är viktigt är att vi har gett många här som är sådana här frivilliga samhällsarbetare. Vi är ungefär 120 stycken här i Strängnäs som är organiserade i RFS. Ja, det är bra. Och samtidigt vet jag att det finns tre gånger så många som gör sådana här uppdrag. Vi vill nå ut till er, vi vill hitta er. Kom till oss, det är lite enkelt och roligt att vara med oss. Trevligt. Tack. Stort tack. Mycket kul att du ville vara med. Absolut. Och ni, vi hörs. Hej.